Jag ska beräkna sinus för den här vinkeln V och cosinus för den här vinkeln. Och sinus för vinkeln, det är motstående katet 16 här. Så jag skriver sinus för vinkeln V är detsamma som motstående katet 16 delat med hypotenusan som är 34. Och cosinus är alltså den närliggande kateten som är 30. Delat med hypotenusan som är 34. Så där har vi svaren i den här uppgiften.